Hej och välkomna till Hunting Family. Idag ska vi påbörja ett av de första stegen på vårt husbygge. Ett av de allra första stegen. Och det är, vi måste ta ner några träd där grunden ska stå naturligtvis. Träden kan inte stå kvar. Så det första vi ska göra på själva det här projektet, det är att börja märka ut vilka träd som ska ner. För att det är väldigt noga för våra ner vilka träd som är kvar. Eftersom vi vill ha den här känslan av att bo i skogen. Men innan vi går på och kollar på det här ska vi göra en annan viktig sak. Jag måste sätta upp ett gömsle på en av åkrarna där vi ska skyddsjaga av två anledningar. En anledning är att vi håller på att göra en film om hagelgevär. Vilket hagelgevär du ska välja, om du ska ha pump, automat eller vanlig bock så att säga. Och en av scenerna där ska vara i ett gömsle, så det måste vi fixa. Och som det ser ut just nu så är det inga duvor på ärtorna som är här borta. Och det är jättebra. Men det är för att när de sådde, då var det ärtor som de kunde äta. Då var det mycket fågel där. Så vidare skyddsjaga, då försvann de. Nu har det gått 2-3 veckor tror jag. Och nu är det bara planter, det är inga ärtor synliga. Det har inte kommit några nya ärtor på plantorna. Och de ärtorna som är sådda sjunker ner i jorden, så de kommer inte åt dem längre. Så nu är det ett utmärkt tillfälle att sätta upp ett bra gömsle. Så vi kan skyddsjaga där senare när fåglarna kommer tillbaka. Det ska vi göra nu, följ med! Det här tror jag kan bli riktigt bra. Det är definitivt väldigt bra skydd här nere. Och jag ser 360 grader. Det kan i och för sig också typ bara vara stressande att hålla koll på så många riktningar samtidigt. Men i vanliga fall, då hade jag satt gömslet mot skogen. Så man har en sida som är helt täckt. Anledningen till att jag inte gör det nu, det är för att det där höga trädet och det där höga trädet, det är fåglarnas vaktträd, om man ska säga. Så när jag sköt en duva två veckor sedan och flög alla duvor iväg, så kom de tillbaka i flockar om 5-10 och satte sig i de träden först och satt där typ en timme innan de landade. Så flög de mitt över här, precis där jag står nu. Så det här tror jag kommer bli en riktigt, riktigt bra plats. Det ser vi fram emot. Som ni såg i den förra filmen, den som heter Cykeljakt, så har Lantmäteriet varit här nu och slagit ner gränskäppen. Så det är på gång nu, så att det är inte långt kvar alls tills husbygget ska börja. Så nu ska vi, det vi ska göra nu är att markera upp vilka träd som ska tas ner för husbygget. Så vi går fram och kollar först hur det ser ut. Här ska ett hus stå. Där är en hörnstolpe på huset. Där är nästa hörnstolpe. Där är en hörnstolpe och så är det en till där i skogen. Och det får inte vara några träd som står för nära, som kan ramla och skada huset. Så vi måste ju märka upp alla träd som är stora nog för att skada huset om de ramlar. Så det blir några träd. Och så lite yta runt omkring såklart, så att vi kan köra hit lastbilar och sånt som ska lyfta takstolarna och sådana grejer. Juni, kommer du? Hej Spotis! Hej! Tjena! Kommer du? Juni, kommer du? Du måste hjälpa mig. Filma precis som pappa. Bra va? Kolla. Ja, kolla. Nej, runt där och så. Sen man den. Nej, kolla. Och så genom här. Så. Juni har precis lärt sig säga nämen, oj, får jag se. Juni har precis lärt sig säga nämen, så nu gör det hela tiden. Som ni kan se här, där nu ska huset stå, här är gränsen, här. Så vi behöver till och med ta bort det här trädet som håller gränspinnen, eller så. Det här trädet behöver vi också ta bort, det är för nära. Jag tänkte att vi ska hinna ut och smyga lite på, hinna ut och leta lite årsungen på räv ikväll också. Så stanna kvar, det kommer mer. Klockan är 02.00. Jag fick ett samtal från min kusin igår kväll. Runt 8 tider ungefär. Då höll han på att slå en av sina åkrar.
Och då såg han några rävungar. Eller det sa han faktiskt inte. Han sa att han såg en räv. Jag förutsätter att det var rävungar han såg eftersom han ringde och sa det och vet att jag ska jaga det. Klockan är 04:00. Jag sitter här ungefär en timme och 40 minuter måste det bli. Och jag har kört ganska intensivt med muspipan. Fått någon reaktion överhuvudtaget. Lite förvånad för att det var ju här nere som man hade sett det här igår kväll. Så jag trodde verkligen ska funka. Men nu ska jag ta och testa harskrikpipan istället. Bara för att se om man får någon reaktion. Men harskrikpipan är mer för äldre rävar som är äldre rävar som känner sig trygg med att ta ett byte från en annan räv. Så den skrämmer nog snarare bort årsungar. Men vi kan prova den i alla fall och se om vi får en reaktion på något sätt. Om det kommer fram någonting. Om det kommer fram en grävling eller en räv eller vad som helst. Imorgon eller idag eller... Idag blir det. Om två timmar så kommer en skördare och ska börja ta ner de träden som vi märkte upp i början på den här filmen. För nu är lantmäteriet klart. Det har gått några dagar sedan vi spelade in den andra delen av den här filmen. Lantmäteriet är klart, vi har betalat. Nu ska vi börja ta ner träden. Lite läskigt som jag sa tidigare eftersom vi vill ha skogen kvar och... bestämda pensionärer tycker att man bygger hus på planmark. Så att vi får se hur det där går. Det är på ett sätt jätteskönt att bygget faktiskt kommer att ta fart nu och börja sätta igång. Men vi var också lite inställda på att lantmäteriet skulle ta hela semestern på sig och att vi skulle få vila hela semestern. Men nu är vi igång. Vi hade ju tänkt att vi skulle ta ner skogen själv. Så vi kunde välja exakt vilka träd lättare och ta ner dem. Men det var ju baserat på att vi skulle få börja ta ner skogen redan i maj. Nu har det gått för lång tid så nu har vi en skördare här. Så att vi kommer igång helt enkelt. Kom och kolla, det här är kul. Thank you.
avverkningen är klar och vi har lyckats spara så många träd som vi är hyfsat nöjda i alla fall. Huset ska ju stå där uppe under de där två små granarna där. Och här är ju själva vägen är här. Så vi har lyckats spara de här träden som är här emellan. Så vi får lite insynsskydd i alla fall. Så vi är hyfsat nöjda med det. Det är ju riktigt spännande alltså att ha att göra med. Lisa, kravet för att vi skulle bygga ett hus här, det var att huset ska stå i skogen. Sen förstår vi att här ska ju vägen upp vara, så det här måste vara tomt. Och där husgrunden ska vara, det måste också vara tomt. Det förstår vi. Men vi ville verkligen ha kvar så många träd som möjligt nära huset. Så nu är alla träd som når huset, som har någon form av vikt som kan skada huset, är ni tagna med alla andra träd kvar. Så vi är hyfsat nöjda med det i alla fall. Och imorgon kommer skotaren och ska plocka upp alltihop och så skickar vi iväg det här och säljer det. Men vi har lyckats spara några träd. Så här tänkte vi att vi ska kunna bygga utegym, har vi tänkt. När vi nu ska få tiderna. Det kan bli kul. Det här var en lång dag. Nu går vi och lägger oss. Ses nästa gång. Tack för att ni kollade på Hunting Family. Hej då.